men hallå! Woohoo! Okej, ska jag säga nu vad ligger den nu? Ja, där är den King Barrows Castle. Jag vill ha mitt goodies. Jag vill ha mitt goodies. Du kan vara goodies. Mitt goodies. Goodies. Okej, ska jag säga nu det? King Barrows Castle. By Joachim Kane. Hey, du behöver inte läsa alla lappar, snälla. Jo, men det är bara ett början. Skills won't be necessary. Only God can save you now. Start. Stop a complaining. Oh, what the fuck, man? Vad fan snackar du? Oh, what's up? Har du redan börjat skrika? Och gå längre fram så får du se. Nej, men jag har precis börjat, det är helt svart. Vadå svart? För mig är det helt vitt. Nu är det vitt. Damn. Vågar jag gå fram? Den var låst. Ja, nyckel! Fast jag ska nog ställa mig här bakom för att ifall... Okej, ställ dig inte bakom! Vad? Ja, förlåt, så jävla mycket hela tiden. Det var läskigt. Nej, en trappa upp. Trots att du skrek så blev jag... Vad fan är jävla stolpe här mitt på trappan för? Jag är också här. Okej. Jag går upp. Nej! Nej! Jävla stolpe. Ja, det var inte det jag tänkte kolla. Det kommer hända någonting med de här jävla assassinerna. Jag vet. Oh shit! Oh, det är din mamma! Okej. Men jag vill inte ta lantern. Killen gick! Kolla alla olja! Det var inte lite. Okej, vart ska man? Så jag fortsätter längre fram. Ursäkta, jag tar ditt huvud som försvar. Åh shit! Åh! Hem! Jag går ner för trappan nu. Man inte säga så. Jag vill inte. Nej, nyckel. Nu måste man gå upp igen. Oh shit! Alltså, denna custom storm var för jävlig. Jävla. Jag har inte varit med om något värre. Jag vet att något kommer hända här igen. Ja, Nick, jag gick in i nästa dörr nu. Jag också, jag är inne. Ja, jag går för trappan. Jag vet att något kommer att hända här också. Och jag känner. För denna är för... Det händer ingenting. Jo, vänta, en till trappa. Vänta. Nej. Jävla långa handlar de om. Fan, jag hatar långa grejer. Okej. Det är en barrel där framme, den är röd. Den är läskig. Nej, inte in i den dörren. Nej, det är Stefano, help me. Jag vet att det kommer komma typ en bro bakom mig eller något sånt piss. Stefan, hjälp mig här nu. Nej, ska fan inte, jag kommer bara springa fram till den. Nej, där var en öppen dörr. Okej. Det kommer en zombie bakom mig. Är det? Ja. Men den Iron Maiden där framme, den vill jag inte röra. Jag tror... Fuck you! Ja, det var puffer. Jävla bög. Tack. Nej, har du nyckeln eller? Nej, jag har nyckeln. Nej, det kommer hända något, jag vet. Jag hatar denna custom story. Har du kört den innan eller vad? Oh, Stefan. Nej, jag sa bara att jag hatar den än så länge i alla fall. Okej, vad fan ska man in? Oh shit! Okej, höger eller vänster? Vänster, och där är stenar. Och sen är det längre väg. Och sen är det en dörr som är låst. Ska vi se, vad står det på den skylten? Receptaculum. Det låter rätt finskt när jag väl säger. Där kunde man inte gå in heller. Då måste vi gå hitåt. Dit kunde man inte gå i heller. Vad fan, bra fram kunde man inte gå heller. Måste man gå tillbaka nu eller? Jag vet inte, jag vill inte. Nej, man kan inte gå tillbaka. Måste nyckeln vara typ vid stenarna eller något.
Och då sten och snacka då. Det finns ju hur mycket stenar som helst. Fan, du är uppe. Nej, men någonstans på marken måste det finnas en nyckel eller något. Ja, nu finns, kan vi inte öppna på heller. Okay, så är det. That's life. Unfortunately. Tänk om vi har glömt en nyckel. Nej, det är lugnt. Det har vi nog inte. Det ska finnas en nyckel någonstans. Jag skiter i. Nu är det så här, du är min bitch, du får leta. Nej, men. Ja, jag har letat överallt på golvet, eller nej, på marken. Jag har gått och letat också överallt. Typ. På marken finns det ingen i alla fall. Oh, man kunde ta bort en sten. Det är smart, jag. Va? Hoppa upp på stenar man letar. Ja, men, wow, vad smart du är. Jag vet. Tack. Det gör han ju för länge sen. Kärling. Det är jag som är Zlatan, du vet, alltså. Alltså, det är jag som är Zlatan, sant, alltså. Ja, men... Men bög, jag vill öppna dörren för mig då. Oj! Ej, jag har hittat hål! Va? Ett hål på, i väggen. Vilken vägg? Fan. I väggen längst åt höger. Så finns det ett hål i väggen typ. Finns det? Men vad fan, ska man pissa eller vadå? Nej, det finns en sten som är lös ju. Åh! Åh, nice. Fan, att jag inte kom på detta tidigare. Okej, okay. För säkerhets skull tar jag stenen under det bordet och tar upp den här på bordet. Så. Läser lappen. Nej, okej, okay, jag vill inte läsa detta. Det faller inte. Det har något med Barrows att göra i alla fall. Jag har tagit upp en nyckel. Ja, då vill man... Ja, jag med, men den nyckeln vet jag fan. Den passar inte till den dörren i alla fall. Man ska nog tillbaka, tror jag. Nej, den nyckeln funkar inte till någon dörr, nej. Jo, man kanske kan gå bak. Ja, just den dörren tänkte jag på. Den dörren här borta tänkte jag inte på. Jag lovar att det kommer att hända något i denna. Nej, nog. Nej. Jag hatar sån här rum. Denna känns säker. Den i början känns säker, ja. Men de andra, nej. Nej. Åh, shit! Åh, åh! Spring! Vem är det kom bara ljud. Ej, kolla den sexiga killen här. Det är en sexig kille den näst längst borta. Oh, nyckel. Vad är det nyckel? Det var ljud. I den längst borta. Åh, oh, vad snygg här. Kommer något hända? Nähä, skit i det då. Okej, okay, något kommer hända här. Aj, yeah. Nu öppnar vi denna då. Nej, händer ingenting här. Okej, okay, nu... Aj. Den Barrow som står och kollar på mig. Ah, för fan, ej, fan vad läskig. Nej, det är säkert. Abarrow. Oh shit, oh, jag visste. It's you, haha, so you think you can stop. Ej, vad fan ska man hoppa för? Jävlar, vilket hål. Man ska poppa över, va? Jag vet, jag tror, ja. MLG! Nej, jag klarar inte, det går inte klart, det klarar inte. Det skulle vara så. Ah, man kommer säkert komma ner i typ ett fängelse nu. Jag hatar såna grejer. Vi körde som CP Custom Story, alltså innan, alltså du vet inte idag utan längre ut ner. Oh, jo. Nej, man kan ta ner den. Damn, jag har helt redan svart. Hittat en nyckel. Ej, massa bergs och kolla på mig. Det är en nyckel bakom tavlan. Nej, fan. Bakom tavlan är det en nyckel. Ja, jag vet. Åh, oh, jävlar vad många barrels man kollar på. King Barrel. Barrels! You have been called to this meeting because we are standing against an unknown threat. King Barrel, luckily, I lured in. Nej, jag hann inte läsa. Åh, oh, jävlar. Ja, men jävlar, jag vill inte se på honom. Eller jag kan öppna dörren. Kom igen. Come at me, bro. Come at me. Come at me, bro. Ja. Jag öppnar dörren. Jag öppnar dörren. Haha. Jag öppnade dörren. Ja, det gjorde jag med. Fuck you. Alltså fan, hur länge ska det? Ja, erkänn! Hur länge ska King Barrow prata? Ja, nu så. Ej, de är borta! Är de? Ja! Det var de, fan.
Det var typ ett möte. Nej, nej, det ruter något. Det kommer typ komma en naked guy, jag tror jag. I alla fall. Åh! Oh! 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 Mammas mamma. Är det svin där? Jag har redan gått in. Ja, det inte jag. Jag kollar alla lådskåp här. Där ligger en piggy. Hej piggy. Vill du göra mig sällskap? Vart är piggy? Vart är piggy? Är du en tredje? Ja, ja, då är det piggy. Ja, piggy ska hjälpa där mig. Där ligger en note. You shouldn't have read me. You just triggered so. Nej! En ska en kista. Flashroom. Okej. Vad fan är det här? En nyckel. Ja, en nyckel till. Ja. Nyckel. Massa nycklar. Sånt här gillar jag. Massa nycklar. Jag gillar att vara keymaster här nu. Jag är känd. I am the fucking keymaster. Oh shit! Mamma, det var hora. Det var dog. Vad ska vi nu? Ah, en av nycklarna är rätt. Inte den. Inte den. Ja, den sista nyckeln. Nej, ingen nyckel är rätt än så länge. Ingen nyckel? Jo, ingen nyckel det var rätt. Jo, det fanns nyckel bakom, under en nyckel under de här också. Under de jävla grejerna. Eller här. Nej, inte under stolen. Ja, där var den. Oh! Nej, nej, nej. Kul, jag la mig ner mot honom. Han dödade. Jag vet, nej, det går loading. Jag dog. Eller, gör inte jag. Nu blev det loading, ja. Men you have to carry on. Står det där för dig? Nej, det blir svart nu. Nej, jag klarar mig. Jag kommer ner till en grotta. Står, typ. Eller så. Ja. Dog du? I believe. It's time to end this. I need to find King Barrow. Nu har jag ingenting. Jo, jag har min lantern och sånt. Awesome. Okej, okay. jag går rakt nu. Den var låst. Ja, jag med. Ja, ah, okej. Okay. Uppför trappan, nej. Eller? Fuck det. Jag kollar denna. Här är en dörr till. Den var låst. Okej, okay, uppför trappan. Den är också låst. Helvete. Mammas mamma. Ja. Där nej, är han. King Barrow! King Barrow, hi. Welcome to the come cellar. Come at me! I am sorry to tell you that I had all hands here. Before I end your life, I need you hey. To see my true form. Do you hear the one? What's that sound? Hable. Hable. Oh shit! Yeah. Ah, Jennifer. Oh! Jag vågar inte gå tillbaka. Han var äcklig. Kolla. Gick du tillbaka? Det var bara en... Naked guy. Nyckel. Ja, jag med. Jag prövar den som var i början, som var rakt fram. Ja, jag med. Nej. Vi har ju hur många nycklar som helst. Det har inte jag. Nej, jag har inte heller. Det är denna då. Mm. Så, denna funkar det. Alltså... Nej, inga mörkar. Nej, jävla CP-dörr. Ja, det sa jag också. Jag hatar CP-dörr. Ja, jag med. Åh, nyckel. Ja, där var den igen. Den var typ osynlig. Ja, vi ser. Nej, denna går inte öppna. Vi drar till andra stället. Nej. Fan, vad mycket springande. Ja, jag gillar inte sånt. Vi kan väl läskigt. Det händer med sin grej då. Teleport naked guys och sånt shit. Början av denna var ju värst alltså. Ja! Jag blir nästan bara glott den dörren. Nej! Nej, bara dörren! Upp nu! Andra dörren! Upp nu! Okej, vi klarade. Vi har klarat banan. Åh, detta var ju läskigt. Jag ska aldrig mer spela något liknande. Fast jag vet aldrig vad det är för något, men ändå. Det där var väl, det där det var en bra custom story i alla fall. Bra gjord. Men ja, jag kan bara säga att detta var
för jävligt. Den som varit längre, eller hur? Jo, men... typ lite mer story på den där. Hade varit riktigt bra. Men då säger vi så, och där slår...